Välkommen tillbaka, det är Nick Agriam igen. Jag ska gå igenom frågan här. När används negativa tal? Många använder negativa tal nästan varje vinter. Till exempel när det är kallt. Så beteckningen när det är minusgrader är negativa tal. Förutom det så använder vi också negativa tal när vi har lånat någonting och våra pengar är i slut. Så har vi kredit, heter den, i ekonomi till exempel. Så använder de negativa tal för att beteckna att man har förbrukat sina pengar och man har lånat mer än den man har. Negativa tal använder ibland att beteckna att det är en plats är under havsnivå, till exempel. Då använder vi det. Till exempel havsnivå är 0. Och sen ovanpå är positiva tal och under är negativa tal. Negativa tal använder vi också när vi pratar om tidszoner. Till exempel i Sverige har vi plus 1. Men någonstans i världen det finns också minus 1 eller negativ. Så det finns olika sätt man kan använda i golf också, tror jag. Det finns också. Man kan använda plus 2 eller minus 2 eller någonting sånt. Så det finns olika områden där vi kan använda negativa tal. Men den som är mest som vi känner till är när det är temperaturer under 0. Då är det negativ. Grader eller minusgrader brukar vi säga. Jag ska ge några exempel. Som till exempel vi har 4. Så det här med 7. Så ser vi att om man har jag ska göra en annan. Om man har en tallinje så här. Och vi säger att det här är 0. Här är 0 till exempel. Och 4 är någonstans här. Det betyder att ni ska gå tillbaka 7 steg. Då hamnar ni i negativ 3. Här hamnar vi. Negativ 3 blir det. Eller man kan säga så här. 4 grader varmt. Sjunker med 7 grader så hamnar vi i negativ eller minusgrader, 3 minusgrader Celsius. Och sen vi har negativ 5, addera med 7 till exempel, så har vi negativ minusgrader, det är kallt. Och sen den går upp, kanske på våren, går upp 7 grader under dagen, så hamnar vi i 2. Om vi gör exakt lika som vi har gjort med det första då, som jag kanske kan bara göra så. Så har vi, här är 0 fortfarande. Minus 5 ser vi är här. Så om du går till höger istället, 7 steg, så hamnar du i 2 här. 7 steg. Det här är tvåan. Det blir så. Sen vi tar några exempel till. Vi har 3000. Subtraherar med 4000 till exempel. Jag ska ta bort den. Det ser ut som division. Så har vi. Det betyder att du har tagit ut 1000 mer. Så den som kommer att se i kvitto, om du tar ut pengar från automat och du har bara 3000 från början men du tog ut 4000. Så den som du ser i kvitto är att du har mindre än 0. Alltså du har kredit, du har lånat 1000 från banken. Så det är den som de gör.
man kan använda det. Förresten, när används negativa tal, när till exempel negativ ränta har vi pratat om också. Ja, det finns massor. 2 minus 5 kanske, det vet vi redan, det är negativ 3. Och vi har negativ 2 plus 5. Från negativ 2, här, om jag visar här negativ 2, 5 steg, så när vi är 3. Här är 2, alltså 2, 5 steg till vänster, så när vi till negativ 3. Vi har negativ 2, att subtrahera med 5 plus 1, så har vi negativ 2. Börjar vi först med negativ 2, till exempel här, subtrahera med 5, så går vi 5 steg där, så handlar vi minus 7. Och sen går vi tillbaka 1, så har vi negativ 6. Prioriteringsregeln måste ni kunna använda här också. Ska se om vi kan ha mer. Ja, jag tror det räcker för den här gången. Det här är för matte 1b. Matte 1b. För matte 1a så har de klumpat ihop dem. Till exempel det här teckenregeln. Jag kan kanske kan för öka, jag ska utöka sidan här. Eller jag behöver inte vara. Teckenregel. Teckenregel så här, om jag har ett tal, jag kallar den för A, än så länge. Adderar jag med negativ B, till exempel. Det vill säga att vi har negativ och positiv bredvid varandra. Så när om det är bredvid varandra så får vi en negativ. Så kom ihåg det, den som är bredvid varandra bara. Och det här regeln är bara för addition och subtraktion. Okej, okay? Om vi har till exempel lika. Så de som är bredvid varandra är lika. Så det är som ett ansikte. Så har vi A plus B. Jag brukar säga så här. Titta på era där ni bor. Om ni bor i ett hus. Jag brukar säga så här. De grannarna som inte tycker om varandra, då är det höga häckar mellan dem. Då är det negativ för omgivningen. Det blir inte alls positiv. Ursäkta för det. Och sen om vi har två som liknar varandra, eller de har samma intresse eller så, de tycker om varandra, så blir det positivt i samhället. Det blir ingen bråk då. Ja, det är det. Så ska vi ge ett exempel. Till exempel vi har 5. Det är en annan penna. 5 adderar med negativ 2 till exempel. Så har vi 5 minus 2. Är lika med 3. Men om vi har 5 adderar med subtraherar det. Fem subtraherar med negativ 2. Då blir det 5 adderar med 2. Är lika med 7. Så det blir enklare på något sätt när man har gjort det. Och för de som läser matte 1b så går jag igenom resten då sen. Det här är matte 1a för matte 1.